Vi har nu ett helt nytt läge. Det kom förra året 35 000 ensamkommande. Dessutom ser vi, inte minst i våra storstäder, problem med kringdrivande ungdomsgäng, inte minst från Nordafrika, där många faktiskt är äldre än 15 år men hävdar att man är yngre för att inte kunna lagföras. Det har pågått alldeles för länge och det måste nu upphöra. Jag tror att det går att hitta läkare som kan göra det här jobbet. Det sker i andra länder och vi måste få till åldersbedömningar i Sverige så att svensk polis och svensk rättsväsende faktiskt kan göra sitt jobb.